Oktoberhovet blänker kallt med sin ryggfena av hägringar. Ingenting är kvar som minns kappseglingarnas vita yrsel. En bärnstensdager över byn och alla djur i långsam flykt. Ett hundskallshieroglyf står målad i luften över trädgården där den gula frukten överlistar träden och låter sig falla. Hola! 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 Det går ett träd omkring i regnet. Skynda förbi oss i det skvalande gran. Det har ett ärende. Det hämtar liv ur regnet som en koltrast i en fruktträdgård. Då regnet upphör stannar trädet. Det skymtar rakt, stilla, klara nätet. I väntan liksom vi på ögonblicket. Då snöflingorna slår ut i rymden.